Precis. Swedish ICT, det var det vi hette fram till årsskiftet. Vi har bytt namn och heter nu RISE. Vi är en statligt forskningsinstitut som man har slått ihop ett 20-tal institut till en stor koncern. Så vi är 2200 forskare i hela landet som forskar på alla möjliga tillämpade forskningsområden mot industri och offentlig sektor och så. Jag tänkte prata om data idag i ljuset av det Skolfederation arbetar med handlar väldigt mycket om de tekniska frågorna som inte bara är elev- och lärarnära utan också det som är under huven. Jag tänkte prata lite mer om det. Men absolut först så tänkte jag se om vi kan få igång en liten trudelutt. Ska vi se om vi kan... Går det att starta den? Eller kanske ska starta den i datorn. Ska vi se om det går. Så. När man hör det där så väcks massa minnen ofta. Och bilden är ju antagligen känd för de flesta. På frågan vad folk tänker på så är det alltid från revisionslagen till Stenmark och backhoppning, alla möjliga saker. Det jag reflekterade över det var när jag såg hur den här bilden skapades en gång i tiden. Som vignettbild. Så fick jag en sån rejäl aha-upplevelse för... Jag insåg att vi är så otroligt färgade av den tid som vi själva lever i. De vägval vi gör i hur vi använder teknik och vilka tillvägagångssätt vi har för att lösa problem, de är helt färgade av vår egen samtid. Och de kunskaper vi har om de verktyg som finns framför oss. Så när jag såg den här vignettbilden så tänkte jag för egen del att antagligen så använder man väl Photoshop tills jag kom på att det hade man inte på 50-talet. Utan det kanske är så här skisspapper och sånt där som man använder för att göra bilden. Men jag kunde inte i min vildaste fantasi föreställa mig att det skulle gå till på detta sätt. För jag helt enkelt inte fanns i den kontexten med de verktyg som fanns vid den tiden. Så vår tekniska infrastruktur, och det gäller också skolan, den är i förändring hela tiden. Och det är vår egen kunskap om förutsättningarna kring den som ger oss verktygen för vad vi gör i nästa steg. När vi gick ifrån ångkraft till elektriskt drivna system så hände det precis samma sak. Ganska snabbt hittade vi på nya tekniska innovationer kring elektricitet, men det tog flera decennier innan man kunde komma på hur man bäst drog nytta av elektrifieringen. Att man inte behövde dra spännband jättelångt utan man kunde ha kablar och man kunde ha små elmotorer och sånt där. Och digitaliseringens förändring, den har pågått under många decennier den också och vi pratar fortfarande om den. Vi har ju lyckligtvis slutat prata om elektrifieringen. Den hände ju för länge sedan, men digitaliseringen, trots att vi har hållit på med den i flera decennier, så pratar vi om den. Och det är inte så konstigt för tekniken finns här och den utvecklas i en högre takt än vad det gjorde under industrisamhället. Men vi själva, vi är fortfarande i den här situationen där vi så att säga anpassar och utmanar oss i våra beteenden om hur vi gör det nya möjligt. Samtidigt med den här förändringsprocessen kring digitaliseringen så har vi som alla vet i skolan en massa kluriga utmaningar som gör att vi också behöver lösa problem på nya och andra sätt. Vi har en utmaning kring liksom vad vi egentligen behöver kunna för någonting. Vi lever längre idag än vad vi gjorde innan. Så när vi 70-talister går i pension så är det antagligen inte vid 65 års ålder. Utan pensionsåldern håller på att öka i takt med att livslängden ökar. Vilket ju inte alls är konstigt för när man införde pensionsåldern så var medellivslängden under pensionsåldern som man satte. Så man dog först och så gick man i pension sen. Och sen börjar vi ju arbetsmarknaden mycket senare också. Så arbetslivet är kortare, den övriga tiden längre och den ekonomiska ekvationen håller inte. Samtidigt har vi en högre kurva i vad vi ska kunna för någonting. Vilket gör att den här ekvationen, att vi ska lära oss allting i början av livet och sen liksom ha lite dattdagar resten av yrkeskarriären. Det är en ganska märklig företeelse egentligen. Egentligen borde man ha en betydligt mer grannlaga fortbildning hela livet i ljuset av den förändringstakt som samhället står inför. Den andra området som utmanas och där digitaliseringen spelar en roll, det är ju den här frågan om likvärdighet.
När vi digitaliserade hade vi liksom tidigt en naiv föreställning om att bara vi liksom tjockar in mer teknik så kommer allting bli rosor och parfym och likvärdigt och bra och så. Och det vet vi ju idag att så inte är fallet. Om man inte vet hur man kan använda teknologin så kommer man faktiskt använda den på ett sätt som skapar sämre förutsättningar om man inte har någon överhuvudtaget. Så kunskap i relation till teknologi är viktigt för att öka förutsättningar för god digitalisering, och för de då som tar sig an sånt här utan någon vidare insikt, de kommer hamna i diket. Och så skapar vi större olikvärdighet, vilket ju såklart känns trist. Sen har vi det här med lärarbristen som alla som försöker rekrytera känner av. Vi försöker hela tiden anstränga oss kring att hitta nya sätt att få fler lärare till olika yrken och sånt där. Jag tror att det tåget faktiskt lite har passerat. Vi kommer stå inför en situation där vi behöver lösa frågan om lärarbristen på andra sätt än bara genom lärarrekrytering. Det är bara det att det känns så jobbigt att behöva ens ta i den bollen. För det är ett sämre alternativ, men vi har liksom inte riktigt några val. Men vi kommer hamna i diskussioner. Jag hade samtal för inte alls länge sedan med en regionchef i Kina som står inför precis samma situation med landsbygdsskolor som har svårt att rekrytera och stadsskolor med god infrastruktur och personal och sånt där, som vill jobba med mixed reality och VR-lösningar för att kunna ha lärarassistenter på 7-8 skolor på landsbygden och en mycket högkompetent lärare i stan. Med resonemanget att vi kommer inte kunna rekrytera till de här små skolorna. Alltså är detta ett bättre alternativ än att inte ha någon lärare alls. Så man måste sätta det i proportion till vad det handlar om. Det kanske inte är en lösning vi kommer att stå inför i Sverige. Det har jag ingen aning om i dagsläget. Men det är intressant att se att vi inte är ensamma om den här utmaningen. Och sen har vi hela utmaningen kring ny kunskap också. Där vi hela tiden i ett liksom, samhälle som har en exponentiell utvecklingstakt vad gäller teknik och utveckling behöver ta till oss nya saker i en högre takt än vad vi tidigare var vana vid. Och där våra produktionssystem inte är designade för att lösa den utmaningen idag. Så vi har en massa saker som är omkring skolan och digitaliseringen samtidigt som det händer en massa saker som också utmanar inom själva digitaliseringen. En sån utmaning handlar om relationen mellan makt, inflytande och ägarskap i skolan. Och där våra datasystem och den kod som finns i datasystemen kommer att spela en allt större roll för exekveringen av utbildning. Och här har ju flera huvudtalare på internetdagarna vidrört det här området tidigare. Jag kan ta ett litet exempel från den tiden som jag själv var gymnasieantagningschef och chef för utbildningssamverkan i Göteborgsregionen för en gäng år sedan. Då var jag chef över ett system, ett IT-system som ägnade sig just åt gymnasieantagning, och det var från tidigt 90-tal. Och min uppgift var att ersätta det med ett nytt och fräscht gymnasieantagningssystem som också kom att faktiskt bli så pass bra så jag vet att man här i Stockholmsregionen ska börja använda det i närtid, vilket ju känns jättekul. Men jag satt och jobbade i det gamla systemet för vi höll på att utveckla det nya. Och det var på vårterminen. Och min systemutvecklare Anders kommer till mig och säger: "Du Karl, nu är det inte jättelångt kvar här till vi ska liksom börja släppa på resultat och sånt där. Är det verkligen rimligt att alla klarinettister ska läsa på Hullebäcksgymnasiet? Det är ju 17 stycken, det kommer ju bli en väldigt konstig orkester och det kommer inte vara några klarinettister i några andra orkestrar i hela regionen. Är det så verkligen?" Det låter ju väldigt konstigt. För det borde ju liksom systemet hantera att liksom slussa ut och portionera ut så vi får fina orkestrar för de som väljer särskilt musikval med klarinettinriktning och sådär, att de ska hamna på rätt ställe. Så vi började titta lite grann och föga förvånande så var det ju en bugg i systemet. Så vi åtgärdade den lilla buggen. Och vad som hände då? Det var att blir lite störd av ljudet. Vad man finner i det sammanhanget det är att det var en bugg, och när vi har löst den här problematiken så måste vi flytta runt massa elever, för när de här klarinettisterna byter plats så byter alla andra plats och så blir det tripp-trapp-trull och så blir det himla cirkus på alla eleverna. Det var tur att ingen såg det, tänkte jag då. Men så insåg jag också att alltså, gymnasieantagning det är något som myndighet utövar, och det är politikerna som fattar det formella beslutet om att slussa runt de här 12 000 eleverna. Och
här kunde det ju ha hänt någonting i ett datasystem som faktiskt påverkar beslutet som ingen riktigt hade sett om det inte var för att jag faktiskt observerade just då och hade en duktig systemutvecklare. Och det slog mig att just det som Lawrence Lessig sa för många, många år sedan, att code is law, det stämmer i allra högsta grad i ett allt mer digitaliserat samhälle där de system vi har omkring oss kommer att påverka resultaten på skolan mer. Och det ställer högre krav på oss som uppköpare, inhandlare i hur vi styr och leder verksamhet att kunna förstå de system som vi jobbar och verkar med. En annan parallell datautmaning det är ju att de som nu börjar samla mycket data om våra elever inte med självklarhet är skolhuvudmännen och staten. Vi har ett antal stora företag som vi tänker om dem som ett företag som håller på med sökmotorer och ett som säljer datorer och något som har en social plattform. Men i själva verket så håller de på med 1001 olika typer av affärer. Och en affär som merparten av alla de här stora plattformsföretagen befinner sig i på något sätt är utbildningsbranschen. Jag vågar påstå att antagligen har Facebook mer tillgänglig och aktuell data om huruvida en elev kommer ägna sig åt ett skolavbrott i gymnasiet än vad en skolhuvudman har om de skulle använda sin data på det sättet. Så data, det är alldeles centralt för att förstå skola i en digital tid och vi har bara börjat liksom glänta på dörren till det där lite grann. Och det finns mängder av utmaningar. En sån utmaning handlar om frekvens och hur vi mäter data. Jag kan ta ett exempel från matematiken. De senare åren så har vi börjat få nya typer av läromedel. Företag som inte kommer från den traditionella läromedelsbranschen primärt, utan som kommer från en liksom framväxande edtech-industri, utgår ifrån data som liksom basvara i sitt sammanhang och skapar nya tjänster och produkter. Och ett exempel det är adaptiva läromedel. Och vad många av de läromedlen gör det är att de anpassar sig dynamiskt efter den användaren som jobbar med det där läromedlet. Och man har börjat i matematik och andra ämnen som är lätta att förhålla sig till ur ett dataperspektiv. Så eleven jobbar och får en utmaning i läromedlet som är på precis rätt nivå och när eleven jobbar vidare så känner systemet dynamiskt om och anpassar undervisningen uppgifterna man gör dynamiskt för att kunna möta varje elev utifrån den position den befinner sig i. Jag skulle inte alls vara förvånad med den utveckling vi ser inom AI-området att vi kommer se den här typen av adaptiva läromedel inom en mycket stor del av utbildningssektorn över tid. Och vad de gör som är intressant är att de inte mäter lågfrekvent utan högfrekvent. För normalt sett, om vi tar det staten vet om en elevs progression, det är i praktiken nationella prov och betyg. Det är en mätfrekvens på 1 varje år. Och så träter vi om den här väldigt låga mätfrekvensen. Ska vi ha betyg en gång till eller inte? Hur många nationella prov ska vi ha? Så. För det är det vi har i vårt sinne. Det är det som vi som håller på med ångmaskiner tänker på när vi ser en elmotor. Och så dyker de här adaptiva läromedlen upp. Och vad gör de? De mäter ju i realtid hela tiden. De vet varje elevs individuella position och progression precis hela tiden. Det gör i praktiken nationella prov och betyg ganska ointressanta. För du skulle kunna aggregera och ta ut den datan på andra sätt. Men vem är det som äger den datan? Vem är det som har kunskap om den datan? Och vem är det som borgar för kvaliteten på den datan? Ja, det är inte med självklarhet skolhuvudmannen. Vi ser en pendelrörelse som går ifrån den som äger skolbyggnaden, äger lärarens funktion i systemet till den som äger och förstår och kan hantera kvaliteten i datan som produceras i våra utbildningssystem. Pendeln går ifrån idén om Sverige som kunskapsnation där stat, kommun, skolhuvudmän äger och beskriver skola utifrån skollag och förordningar och skapar utbildning i klassrummet till en tid där kunskap och makt inte bara handlar om lag och förordning utan också data om hur man designar system. En fråga som inte idag stat och kommun är högkompetenta i. Tvärtom. Vi har en situation där våra gemensamma resurser på nationell nivå är mycket begränsade i sin kompetens om att förstå den här tid vi lever i. Och det stämmer till eftertanke. För vem äger i så fall kunskapsnationen Sverige? Är det Sverige? Eller är det någon annan? Vem är det som förstår den data vi producerar och genererar och som vi kan använda till något väldigt gott elevers utbildning? Men som också kan användas till 1001. Andra saker. Vi lever i en tid där frågor om artificiell intelligens är allt viktigare. Här i förra veckan så
insåg Wallenbergstiftelsen när det här donerade 1 miljard till svensk AI-forskning. Men än så länge har staten inte engagerat sig i det här området i all samma omfattning. Vi lever i en tid där vi samlar in data på nya och andra och spännande sätt. Vi håller på med projekt i vår forskning där vi kan samla in miljödata till exempel ifrån ett sammanhang och omsätta det i att förstå lärandet i termer av det fysiska rummet för att sedan kunna dynamiskt anpassa förutsättningarna för det. Ett område som vi precis har börjat skrapa på ytan av, men där vi kan se en massa spännande möjligheter längre fram. Så någonstans så hamnar vi i en situation där data blir viktigt. Att kunna titta under huven på våra system blir viktigt. Att kunna dela data och förstå data blir viktigt. Och vi behöver vara öppna både i sinnet för vad det här innebär, i förhållande till våra system, i relation till varandra, i relation till att kunna bibehålla en kunskapsnation som utgår ifrån att vi som medborgare i ett land har tillgång till och möjligheter till att ställa stater och kommun till svars för de processer som är. Så öppenhet i det här fallet är alldeles centralt. Om vi tittar på möjligheter och utmaningar utifrån ett utbildningsperspektiv så skulle jag säga att i det här sammanhanget så är de tre. Dels livslångt lärande. Hur gör vi som också jobbar i utbildningssystemen för att själva förstå den egna samtid som vi lever i och möta de här utmaningarna vi står inför? Hur gör vi för att ge alla möjlighet att ta del av det framväxande digitala samhället både i och utanför skolan? Och hur gör vi för att bygga kompetens och kapacitet att förstå och tolka data och kunna använda den på goda och bra sätt? Där stannar jag. Tack så mycket. Stort tack, Carl. Tack. Tack ska du ha. Tack. Och tack för din insats i Forskar-Sverige kring det här arbetet. Tack, vi är tack. Otroligt glada för det, alla vi andra som får ta del av resultaten. Tack.